Den här är Lilla Al-Fadjis, står på en jävla flygplatsen. Som vet ni, den här Zlatan, han är skyldig att komma till min program. Jag har lärt han allt som kan han. Just nu, den här jävla sekund, han är i Stockholm City på den här Råsundan och ska spela en jävla match. Jag ska hoppa in i den här jävla flygplanen, flyga dit och övertala han och give back till Lilla Lev. Let's do it! Nu jävlar ska flyga den här jävla skutan. Nära flyger ingen har en, ha? Let's do it! Sådär såg ni hur fan gjorde jag den här. Nu kommer garanterat Zlatan komma till min program. Ingen problem. Zlatan, give back din jävla idiot. Ses vi.